Lucius about this is my kind of city. Everybody is free to live as however they choose. Jaha. Jävla jämställdhetshycklare. Ja, jävla bögjävel. Jävla fitta. Skulle du ta och koka upp lite så här varm nyp på en soppa? Mm. Och så häller vi det på honom. Ja, det, ja precis. Åh, oh, fick han! Deras Lucio ligger ganska lågt här. Ja, oh, fick jag hans så direkt. Stod på balkong. Åh, fy fan vad vi inte äger dem just nu. Ska få en hock till bara. Ja! Yes! Oh, jag fick double kill! Helvete vad de åker på snart! Ja, ja, fy fan, de har ingen kvar alltså! Ja, ah, det älskar när man sett såna där uppsatta. Tracen dog stenhårt. Fy fan, det var ingen här! Du såhär, grippa in en i taget liksom, och så åker de bara på så jävla mycket snart. Ja, jag fick två stycken och sen, jag vet inte, alla gjorde sitt jobb alltså, känns det som. I'm a happy hog. You're a happy camper. Ja. Deras hog verkar inte vara lika hype att sätta den där. Nej, nej han dog det. Är det vårt eller deras? Det är deras däck. Jaha, vi fick ulti där. Ja, var lite. Nej, jag dog i däcket. Han var den enda som fick det. Jag var så nära på att rädda dig där, Johan. Fick jag så. Ja, men alltså det var det. Jag skulle gå in där, men så missade jag ingången för att jag kollade rakt fram istället. Så då fick jag mig, annars hade jag varit inne i det. En vapen typ. Ja, han kan ju vara där. Ja, han kan vara där. Vi pushar så länge. Ja, vi pushar. Det går så jävla fort alltså. Det kommer någon bakifrån till hjälp. Jävla! Ja, du ser det riktigt jävla fina hux nu alltså. Ja, han är så låg, deras jävla... Jag undrar om jag tog akkur igen. 100%! Fy fan vad de blir pumpade! Det här verkar vara riktigt jävla pump! Det är de bästa matcherna jag... Det är de bästa matcherna jag någonsin har haft. Jag tror alla har bra matcher i vårt lag. Japp. Det här är alltså, vi spelar som pros just nu typ. Det här är... Åh, fick en till! Så 100%! Jag vill inte dö den här matchen. Åh, jag vill inte dö. Nej! Double kill. Åh, fy fan vad snyggt det var! Fy fan vad snyggt! Alltså, de åkte på så jävla mycket spö, alltså. Wow, fantastiskt!